Då ska jag bestämma här den årliga procentuella ökningen. Den här eh, motsvarar. Jag ska lösa uppgiften algebraiskt. Så då antar jag här att den årliga förändringsfaktorn X. Och sen så tar jag då det här 25 000 som hon köpte aktierna för. 25 000. Multiplicera med den årliga förändringsfaktorn upphöjt till 4 och det är detsamma som 34000 12 kronor Och sen så tar jag och löser vad det här är. och då måste jag dividera båda sidorna med 25 000 först kommer den och denna att ta ut varandra och så blir det delat med 25 000 här. Och då får jag x upphöjt till 4. Är lika med någonting. 34 012. Delat med 25 000 Och då får jag det här till 1,36 048. Det här är den totala förändringsfaktorn. Och sen nu så ska jag ta och ta fjärde roten ur eller upphöja båda sidorna till en fjärdedel. Så antingen kan jag skriva så här x är lika med fjärde roten ur det här 1,36 048 fjärde roten och så tar jag det fjärde roten på den här räknaren. Den finns där så då trycker jag på den och så skriver jag fyran där uppe och så skriver jag talet 1,36 048. Så där. och Då får jag att x är ungefär 1,08. Alltså 8 procent. Vi skriver 8,0 där. Så svar. Procentuella ökningen är 8,0 procent. Alternativ lösning här då istället för att ta fjärde roten ur. Det är att sätta att x är lika med 1,36048, Alltså det där. Upphöjt till en fjärdedel. Det går också bra. Och då får du att x är ungefär lika med. Skriver 1,36 048. Upphöjt till en fjärdedel. Och så ser du att det blir samma sak. 1,080. Så när jag har en exponent här så kan jag antingen ta i det här fallet då, fjärde roten ur eller upphöja till en fjärdedel. Hade det stått 9 här så hade det blivit nionde roten ur eller det här upphöjt till en niondel. Men som sagt, svaret blir hela tiden samma. Det är bara metoden att räkna som varierar lite grann.